Bergqvist från Norrfors Bilverkstad och Laxå Motorklubb. Stefan Eriksson och Korsa. För Marcus Nysson och Roger Bergqvist så kommer och Forsberg där borta. Forsberg för Roger Skylter. Och Eriksson och Forsberg just nu nere i västra spöjen och Forsberg var på väg undan svängen. Han leder upp till hela kommer i ordinarie spår. Det leder nog och han har ett väldigt långt fram nu till en final. Stefan Eriksson går upp i alternativspåret. Då är Roger Bergqvist nere och går upp i linjen för Marcus Nysson och Eriksson. Jävla satsning har han borta, men han blir kvar också. Vi tittar på Roger Bergqvist som ska upp i alternativspåret. Marcus Nyström från SLMK! Upp i ledningen! Marcus Nyström upp i ledningen! Marcus Nyström!